Hale med skottet i mål och det är 1-0 för Pixbo. Riktigt bra kämpat utav Väse som får med sig bollen också och skjuter i mål. Arvid Väse med sitt 10:e mål för säsongen. Martin Glimberg. Och det är jätteläge och till slut så sitter ju bollen där. Han får två chanser, Oskar Rolin. Nålpassning fram till Linde gör den. Och det blir ett jätteläge och det är kvitterat. Han dyker upp från ingenstans där. Får ju passningen precis där han vill ha den. Noah Johansson. Och inte fram med passningen. Weissbach. Ja, det är Fritzell. Fritzell som är med och bryter passningen. Passar Weissbach, går tillbaka och drar bollen i mål. Det är 3-2 ledning och ledning för Pixbo igen. Får ju ett riktigt fint läge där, Jakobsson. Lander. Felix Lander, 4-2 för Pixbo. Tappar Viggo bollen, tappar klubban också. Pejl med två gånger om. Matchen. Ja, den sitter. Den gör ju det. Fredrik Bäckman. Domaren till Lindberg. Han har tagit lite chansar. Och en jätteräddning i första läget, men det är reducerat igen. Och det är Melker Hemmingberg. Snarvar man igen. Och här är läget för Hult att kvittera. Han gör det också. Simon Hult med kvitteringen för Gik som har jagat i kapp ett 5-2 läge. Där. Och ny bollen istället. Minuten kvar. Weissbach. Lander. Fritzell. Och så öppnar upp sig. Lander med avgörandet för Pixbo. Och det blir hemmaseger till slut i en mycket underhållande match.